여보! 여보! 발음이 있었나요? �ort med pucken så ja. Men. Bra Robin. Orden. Han är bra i bäck, kör vi full fart! Hela vägen! Mitten Jocke! Oj, den blev... Nej. Yes.
top of line. Ruffa bort den. Så ja, lång, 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 så åker vi! Oj, oj, då kommer det. Upp, upp, upp! Det är så lätt. Jag förstår inte. Jag har gjort det fyra gånger. Jag har gjort det åt det hållet. Med en sargen, längst in. Så det går inte. Sluta med det. Någon får åka till pucken. Ja. Först har ni en sån! Lyft pucken! Bra blomma! Nu då? Ta ut den bara. Ja, ryggen! Inte målet! Sista puckhållet. Bra snack! Bra Ville. En gång till. Nej. Nej, ja, man kommer undan. Man kommer undan. Ja. Ja, ja. Bra Lukas. Många spelare igen. Bra Anton! Jag har aldrig gjort det här konstigt. Åk Andreas! Men ner back, full fart! Lise! Oj! Oj då! Och så längst. Och, och! Jaha, tack domar! Och, och! Backen! Bak, bak! Så ja, äntligen. Nu då! Backen, spela backen! Ja.
Jobba! Nej, men det är... Nej, det blir inga. Det var inte... Det är inte förut. Kolla den. Utan den. Struten! Ah. Jobba nu! Den är bäst och den är på. Här har den, du har den! Ut! Så ja!
åker den. Och så man fram och fixen. Och så skjuter den. Allt annorlunda.